men det där är definitivt guld. Med tanke på att det går inte att ta sig in här med bil, då måste det vara någonting bra. Vi kommer behöva bära ut det här en och en nu. Kan vi verkligen inte ta oss hit med bil? För jag tror din väg som du gick kanske går att få slinka in en bil. Okej, ja. Jag tror det går att få in en bil på något sätt, men att det är jobbigare än att... Jaha, den här lite liksom lustiga vägen som... Ja. Så här lustiga huset. Det är någon annan nu. Ja, oh, shit. Är det... Han är ju här med bil, så obviously går det ju. Det var här vi... Men då kommer han in i det här hålet med bil. Ja. Ja, men då testar vi det också. Okej. Och då kör vi liksom ditt bil är riktad nu. Nej, men jag tänkte in i det där gapet, för han kom in där. Jag tror det gapet kan ta våran bil. Vad fan? Gud, vad dåligt. Men det är ju jävligt gud, för han var ju nyttad till någonting, arslet. Ja. För att han körde förbi där och han letade efter oss eftersom vi hade lagt våran bil där. Men han hittade oss, han svängde höger. Så det sista såg jag var att han svängde åt fel håll när han letade efter oss. Det sista du såg var hans arsle som försvann. Oj, du la den i bagageutrymmen. Ja, men jag sitter på den, det är säkert så. Stängde du luckan. Åh, shit, han kommer! Han är här! Det är doktor Tid. Vi tappar. Ja, okej. Okay. Så han har redan hittat det här stället alltså. Ja, men han är också doktor Tid. Han kan ju resa i tiden. Han har ju varit här för 1000 år. Ja, tappar vi på andra sidan. Han också. Åh, nej. Vänta. Aha, det är bra. Okej. Okay. Åh, det är dag. Gud, vad gött med ljus. Oh my god, vad härligt det ser ut. Alltså, jag känner att min lycklighetsgrad gick upp 1000% nu. Ja, jag känner att jag kan hitta riktig kärlek liksom. Ja. Då åker vi hem till mig och så grillar vi. Och har det bra med att det kommer bra. Grillparty hos den. Grillparty hos mig. Ja, det är snyggt. Allting förutom en liten skrutt. Yes. Så. Så. Då kan jag åka till andra sidan. Ja, oh, nej, nu flör den av igen. Okej, okay, den var den. Det där är definitivt guld. Är det det? Alltså, jag vågar inte ens tänka på min plånbok efter det här. Nej, alltså, din plånbok kommer vara full efter det. Du kommer behöva köpa en ny plånbok. Ja. Eller bara ett nytt bankkonto. Ja, alltså, det är bankkonto som är digitalt. Kommer inte ens klara av så mycket poäng. Nej. Kommer gå över till minus, du vet. Som du ja, exakt. Vi har en här vart också. Så att från att vara miljonär går vi över och blir som världsrekord i skulder. Ja, vi kommer bli de rikaste, fattigaste personerna. Fattiga riddare. Man har liksom inga pengar, men det är bara för att de har gått om. Vad tror du? Om du får ge en liten hypotes över vad... 1000 spänn. Tror du det? 1000 spänn? Jag tror 1000 spänn. Kanske till och med mer. Ja. Hur mycket har du på kontot nu? 30 spänn. Vad mesigt du lät. Jag sa 1000 spänn innan. Lät som att jag så här vet exakt vad jag snackar om med pengar. Och så. Ja, jag lägger ingen ekonomi alls. Är det allt? Ja, visst. Jag kör rakt i shoppen över selleriet. Alltså. Jävlar. Selleriet. Vi åker till selleriet. Det är väl det. Celery är väl selleriet. Ja. Vi åker till rulleriet. Och det rulleriet som säljer saker. Ja, vad gas, vädra in oss in i helvete. Inte på vårt guld. Snacka om att vädra kan vara på en sekund. Okej. Vill du göra äran? Ja. Ja, ska du backa in? Ja, visst. Ja, kör på. Ja, lite grann. Nej, det var inget bra. Lite curling där. Ja, det var lite för dålig. Ja, vad heter det? Ja, lite dålig atmosfär för den relativa konstanten av universum liksom. Oj, han gjorde... Han körde helt fel. Okej. Okay. 9349... Eller 4034 menar jag. 9000? Nej, 900 med. Alltså. Fan, jag trodde nyss att du hade köpt oss en ny husbil. Ja, men 1000 spänn, för fan.
Ja, jag har fan tusen. Har inte vi råd med ny bil nu? Jo visst, ska vi åka till carshoppen? Ja, det kan jag. Om vi kan köpa en ny bil så kan vi göra världens motherload. Exakt, och det är den där motherloaden som jag känner är lite viktig. Wait, vad fan är det här för? Har vi kört fel? Vad fan är det här för år? Ja, det är granit. Ja, det är väl bara piss. Jag kan inte hugga det. Va? Jag kan inte göra det, kan du? Ja. Då är det bra. Då måste det vara bra, ja. Jag kör fram bilen lite mer så att du kan... Vadå, kan vi grilla granit? Kan vi inte? Det måste vara bra råttmaterial. Det här är inte granit. Det kan inte vara. Det är inte det. Eller, jag menar, marble. Vad är det? Marmor. Jag kan inte hugga. Ja, typ marmor, ja. Just det, vi måste väl köpa en pickaxe dig. Okej, okay, ja. Så vi ser vad 7000 för en sån där. 7000 för en sån där. 8000 för en sån där. De där var men ett bilden. Släp då? Det känns ju som att ett släp är någonting vi behöver. Och 800 för ett släp. Ja, ett sånt här släp hade vi kunnat köpa. Det här släpet då? Nej, det kan vi inte köpa. Nej. Det här supersläpet. Det här behöver nog en bättre bil för också. Ja, gud. Tänk om vi köper släp nu så kan vi inte använda det på grund av att bilen är för svag. Ja. Men den här bilen. Ja. Den är inte superdyr. Nej. 650 kostar den. Men bagaget är ju kast. Jag tror den där bara är snabb. Och du ska ja. Typ bara snabbt åka till staden liksom. Men vi kan inte köpa en bil som har större bagage. Nej. Inte här i alla fall. Alltså jag är typ osäker på om vi borde ens köpa ett last. För vi kan lika gärna köpa en till bil. Till bil? Ja, likadan som den vi har. Ja. Det är billigare och den, mycket ja då har vi billigare. Dubbla lasten. Ja, faktiskt. Ska vi köra på det då så länge? Vi kan köra på det. Alltså jag kan inte, gud jag kan inte ens vänta tills vi får en sån här. Nej, tänk när vi har en sån jävla så. Alltså, grejen är att det inte är så långt bort eller? Nej. Nej, det är fan nära. Okej, jag köper den här för 150 spänn. Okej, spana din bil. Ja, ah, just det fan. Ja. Vi ska se. R. Så. Så. Så då. Och jag fick en annan färg. Cool. Aha. Då tar jag och lägger den här. Och... Så vi ser om jag... Kan du öppna min baklucka? Så vi ser om jag bara kan göra så här. Ja. Ja, det kanske inte riktigt blir rätt. Men ja. Jag skiter och bara skjutsar ut allting nu. För det verkar inte som att det gynnar så mycket. Nej, de här ändras ingenting nu. Men, så du behöver inte men, lägga ut dem i bilen. Nej. Så då. Jaha, de... Ja, de ändras inte. Så. Jaha, de grillas inte. Nej. Så det här är sälja direkt. Det var det jag tänkte för att det ser ut som stenar, inte... Nej, men att jag inte kunde hugga, det var det som jag reagerade på. Ja, det är säkert dyrbara stenar, men ja. jag tror någonting som processeras kommer sälja bättre. Ja, jo, förmodligen. Men vi får se. Antagligen kan vi sälja det här med en bättre ugn, eller smälta det med en bättre ugn. Mm. Ja, det kanske vi kan. 276. Ja. Det är väl ändå ganska bra för alltså, någonting som inte behövs bearbetas. Ja, jag tycker det. Så att jag tror nog att det går att sälja för betydligt mer när man vi kan processera det, tror jag. En pickaxe ska jag ha. Just det, du ska ha en pickaxe och sen ska vi ta och hugga så mycket vi kan i gruvan. Göra en till motherload med båda bilarna. Oj, pickaxen ska vi inte ha här. Nej, exakt, det är i gruvan. Och sen gör vi motherload med båda bilarna. Vi fyller yes. varsin bil. Och sen, exakt. Så visar vi resultatet. Ja. Har du snart en full bil eller? Nej, men jag har snart huggit ner en hel år. Så ja, jag borde ha en full bil om jag lägger i det i bilen. Ja. Sådär. Nu är min fan helt smockfull alltså. Då är det fan bara gå upp långsamt och sen gasa allt man kan. Kör du först. Ja. Yeah. Jag gasar allt jag kan. Ja men. Det händer typ ingenting. Nej, ingenting här. Men jag har inte tappat någonting än. Inte vad jag kan se med blotta ögat i alla fall. Inte heller, så det går bra.
Tänk på att det är en höger uppgång nu. Ja. Så, ingenting tappat än. Snart ute i gruvan. Fan, det här är nice ganska långt ifrån Lumber Tycoon. Ja, det är ju det som är grejen. Det är ju inspirerat av Lumber Tycoon helt. Och det ser ju ut som Lumber Tycoon. Men det har inte specifikt med Lumber att göra. Det är ju... Tappar jag en sten? Nej, jag gjorde det. Okej. Okay. Den ska med, kan jag säga. Det är ju liksom mining-versionen av Lumber Tycoon. Jag tycker själv att mining är lite roligare. Tycker du? Att det ja, men det känns rikare. Ja, alltså, det är det. Trä känns mer satisfying att hugga träd. Men mining känns mer, liksom, nu blir vi rika på allvar. Ja. Det bara mosas ut ännu mer. Det är för mycket, jag behöver till bil. Jag har en till bil här. Så lägg på så mycket du pallar där och sen så kommer jag med resten med min bil. Okej, jag kan nog lägga på mer alltså, i sätet. Va? Jag känner också att flaskhals är att föredra. Men jag har en liten fundering. Ja. Vi måste, alltså, plotten börjar bli för liten. Ja. Hur mycket tror du det kostar att uppgradera plotten? Mycket, tror jag. Har du guldfeber? Ja, jag kollar på Jönsson. Det är ju många som helst. Jag vet. Och nu är det sant. Nu är du och jag sickan, båda två. Ja, nej! Tappa en guld. Kan du inte göra. Namnet kommer aldrig försvinna ur... Ja, alltså... Alltså, det är som att vara ute och spela tennis med Roger Pont... Vad fan? Kan du det? Vad gör vi nu då? Ja, vi får bara lägga på allting ändå. Snabbt nu innan han... Snabbt nu innan han förstör mer. Han är ute efter guld. Ja, han har verkligen guldfeber. Han är som Wallén Berg i Jönsson-ligan. Alltså, han kastade mitt guld ända hit bort. Jag såg det var flöjt. Vad tror du? I kontanter? 2000. Ja, jag tror också det visst. Jag tror det blir mer till och med. 2000, typ 150 och sånt där. Jag tror... Ja, jag tror fan mer också. Jag tror typ... 1151. Tusen. Okej. Okay. Ska jag? Ja, okej. Okay. Eller vill du? Nej, gör du som har huvudkameran. Då ska vi se då. 2240. Åh! Oh, du var närmst ju. Let's go! Ja, men... Åh, nu börjar det vattnas i munnen här. Åh, jag har 2,8K står det nu. Okej. Okay. Ja, det är till och med det. Ja. Ingen av oss har, vi har inte haft över 1000 kronor innan, va? Nej, vi har bara haft så 900 precis. Oh my lord. Så det är ju så cool. Men då är frågan, ska vi uppgradera vårt ställe? Eller ska vi stå ut med detta? Tjäna mer pengar. Ja. Var uppgraderar man stället då i frågan? Alltså var... Här. Ja, här kan vi göra trattgrejen. Om du vill ha större plott så är det ju landshoppen som är vid vanliga shoppen. Okej. Okay. Så då tänker jag i så fall en sån conveyor aligner. Och det behövs egentligen bara en sån, va? Ja. Men ja, varför snart. Finns det två olika? Ja, det är bara fler paket. Ja, ja, men 300 kostar de. En sån. Vad är för 300? Den är ganska dyr alltså. Ja, faktiskt. Jag tror den ska vara billigare. Men jag kan tänka mig att land är ännu dyrare. Vad ska vi säga? Land agency. Vem ska man säga då? Man kan utöka så mycket att man kan bygga det här slottet. Vi ska snacka med den här snubben. Okej, du får taka med honom. Ja. Do you want to buy some land? Oj, här kan man välja hur många liksom... Hur brett man vill ha det. Mm. Nummer ett, alltså tier 1, då är det lite bredare. Tier 2, mycket bredare. 3, väldigt brett. 4, ofantligt. Och vi är uppe i 12 och vi äger världen i stort sett. Ja. Ska jag välja då? Alltså, det är en ja, det är en röd efter det där. Det är en röd siffra. Hur mycket kan du komma upp i? Jag kan komma upp i 12. Men det är också en... Men när är det röd. Inte rött för dig? Siffrorna är alltid röda, men själva land
det som visar landet, det är samma, det är gult hela tiden. För mig är inte siffrorna alltid röda. Jag har inga pengar ju. Ja. Jag kan köpa upp till 4 på den här. Det är ju ganska stort ju. Ja, så frågan om vi ska lägga... Vi kan inte lägga alla pengar på det. Så vi köper typ en 3 eller en 2 då. 600 kostar den. 600, då skickar jag 600 till dig. Och en 3 kostar... Jag kan kolla vad de kostar nu. 3 kostar 1350. Det är inte värt det, just nu i alla fall. Nej. Jag skickar 600 till dig, så. En 2 köper vi. Ja. Bye. Så. Nice. Köpt. Ja, här är han var på att förstöra oss. Ja, det är din bild där. Ja. Ja, han tröttnar väl när han blir hungrig. Förmodligen. Nu kom hit och kolla. Nu, vi har lite room for activities. Och vi har också en härlig conveyor som ska placeras ut på lämplig plats. Ja, exakt. Den är ju bara att trycka ut här egentligen. Då är frågan om vi ska göra det på ännu bättre sätt nu. Att vi höjer upp hela alltet ett steg så att det här kan åka rakt in i bagaget. Att vi flyttar den till kanten typ. Så här. Både det, men också att hela maskinen flyger uppåt lite grann. På stativ. Ja, jo, det gick att köpa stativ. Aha. Och då kan vi ha att rullbandet direkt går in i bagaget. Okay. Men då måste vi åka och köpa stativ. Exakt, men vi tar och lägger ut den här grejen först. Ja. Mm. Så vi kan... Sen måste vi lägga de här parkeringsplatserna så att de är lika, alltså, symmetriska. Kan jag lägga den typ så? Nej. Där kan jag lägga. Så vi tar... Lägger det så långt ut. Det här är mycket bättre när vi ska lassa ut det från bagaget ju. Det är det jag tänker, att här kommer vi bara lassa på så mycket vi kan så får det bara glida in. Men då åker vi och köper stativ. Så här hade vi angled conveyors. Jag gillar den som är 1x2. Jag gillar inte den som är angled 1x1 för att den är väldigt snabbt upp. Mm. Däremot gillar jag också en sån tjockare. Mm. Frågan är om det är bra. Jag vet dock inte om den kommer väl missmatcha tjockleken på maskin. Ja, jag tänkte om man drar den här uppe också. Så att det börjar med det här, åker upp med det här och sen blir smalare. När det är uppe. Ja. Men det kanske är en dålig idé, jag vet inte. Jo, det är nog en dålig idé. Jag tänkte mer för när man faktiskt ska tjuffa in det med kraft. Ja. Då kanske det är dumt att det läggs på en uppförsbacke direkt liksom. Ja, du tänkte så. Ja, jag tänkte i så fall kör man ju någon rak sån här först också. Men däremot att tjoffa direkt på den här kanske är att, alltså, den har ju inte mycket väggar om man säger så. Nej. Så det kanske är bra att köra en rak jävel i den andra butiken. Ja. Och köra väggar på den. För jag tror i den andra butiken kunde man köpa väggar till dem också. Men vi, oavsett, behöver vi en conveyor uppåt. Och jag tror vi kör bara en sån angle conveyor 1x2, I guess. Ja. 120 spänn. Ja. Och jag tror inte vi behöver mycket högre än så heller. Nej. Behöver bara ett steg upp typ. Så jag köper den. Alltså bilarna är inte höga. När det kommer till de här riktiga monster trucksen, då kommer det ju krävas högre. Ja, exakt. Men just nu så är det liksom, det ska bara upp till bagageluckan praktiskt. Det är ett senare skede. Då drar vi till nästa shop. Vi ska handla mer. Vi ska shoppa på Ullared. UCS. UCS. You suck. UCS. You suck. UCS. You suck. Okej, då ska vi se här. Här har vi... Ja, vi har vanliga conveyors här. Ja, vi har den här funneling conveyor här med. Ja, men samma pris va? Jaha. Spänn. Vad konstigt, vad gör den andra? För den andra vi la ut, den hade ju typ laser och grejer. Undrar om den var bara 1000 gånger bättre. Men du ser här uppe, längst upp här. Där är conveyor supports. Ja. Och jag tror att saker kan ligga på den där med. Ja, det är ju stöd. Ja. De är svinbilliga, 30 spänn styck. Ja, men jag tror vi behöver 1x1, va? De som är här. Ja, precis. Och de kostar 20 och så mindre. Men de är bara 2-benta. Eller alltså 4-benta. Maj 6-benta. Mm. Så, support conveyors from below for visual. For visual?
Vänta, så de kan ligga i luften i vanliga fall, eller? Va? Hur, men hur gör man det? Jag vet inte, det kanske är någon knapp man håller i så åker den uppåt. Så alltså om man ska rotera dem och sådär så finns det kanske en knapp liksom... Exakt, för upp och ner också. Ja. I så fall behöver vi egentligen... Vi behöver en vanlig conveyor för det första. Ja. För att vi måste, den ska ju in på en... Eller det har vi typ redan. Ja, vi kanske inte ens behöver den. Nej, vi kan åka dit och testa. Varför inte? Se om du går att höja eller sänka. Ja, exakt. För om den är bara för visual effekt, ja, då borde du gå och göra det i vanliga fall. Ja.